Emil Andersson, tillsammans med Linus Karlsson, årets lag. Hur känns detta? Ja, men det känns jättekul såklart. Nu är det synd att inte Linus är här, men det är jättekul att vi får göra det tillsammans och ta en medalj i Rio som vi gjorde. Det är otroligt stort. Ja, hur stort är det egentligen? Men det är jättestort. Vi slog ändå dock världsnationen Kina som är i pingisen. De tog väl 16 av 21 medaljer i Rio och av gulden då. Så då är klart att få slå dem i en semifinal, det är ju det största man kan göra inom pingisen. Mm. När du hörde att det var ni som vann här nere, vad tänkte du då? Man var ju såklart glad, men hjärtat slog lite extra där. Att man, när man hör sitt namn och man är nominerad såklart, då slår hjärtat lite extra. Och sen när man får höra att man vinner, då är det lite blandade känslor som kommer. Man är lite nervös, men samtidigt jätteglad. Och sen så ville jag hälsa till Linus där på hälsningen, så jag fick göra det till slut i alla fall, så det var skönt. Ja, micken försvann nästan där, men sen tog du upp den igen. Precis, jag vill säga en till sak, så då fick jag micken igen och fick jag hälsa till Linus där hemma som satt och kollade det. Hur mycket betyder ni två för varandra, hade du sagt, för eran pingis? Vi betyder jättemycket. Vi är otroligt bra kompisar utanför pingisen och vi har ju stöttat varandra väldigt mycket genom åren. Speciellt Linus som har haft mycket skador och vi har inte kunnat träna så mycket tillsammans och så då betyder ju varandra väldigt mycket, att vi kan pusha där och finnas för varandra liksom. Så vi betyder väldigt mycket. Nu återstår det lite kvar kvällen här, vad förväntar du dig? Men det ska bli trevligt, det har varit en trevlig kväll hittills och jag ser fram emot det. Det är spännande dag, det är ju som sagt en ny gala och allting är nytt för alla, så det är väldigt spännande. Tack så mycket och grattis. Ja, tack så mycket.